Hej och god morgon på er! Idag ska vi göra en Scandi makeup look. Jag sätter inspo-bilden här och jag ska försöka recreata den där looken och oj, nu har jag ett hår. Jag har mixat bronzing drops och min foundation. Jag ska blanda ut min concealer. Jag ska köra en double layer av concealer, helt bara för att jag vill ha lite mera coverage idag. Jag ska göra en liten underpainting-metod. Jag tar lite bronzing drops, det här är de från Essence, och sen tar jag samma foundation brush och så liksom duttar jag så här så att jag får det evenly. Och sen börjar jag göra en liten underpainting. Och i Scandi-sminket är det ofta ganska mycket bronzer. Så jag går in med min favorit bronzer och bara smattrar på. Sen tar jag ett baking powder och börjar sätta på. Och den här är ganska vit, men det här skapar liksom kontrast. Och nu ska jag bara sätta lite bronzer on the eyelids. Nu har jag bara gjort de minsta lilla vingarna med eyeshadow. Och nu ska jag bara sätta på mascara. Och nu ska jag sätta den här Maybelline Sky High mascaran, bara för att ge lite längd. Okej, nu har jag lagat underlashes här vid sidan. Jag har lagat 2 stycken och de var 12 mm båda. Och jag tycker att mascaran blev jättenice och alltid när jag lagar underlashes så ger det lite mer volym. Läpparna tänker jag göra med den här Maybelline Color Sensational i färgen 630 Velvet Beige. Och highlight är det ganska mycket i den där bilden. Så jag går in med den här Fenty Beauty Diamond Bomb och lägger på highlight. Och jag fokuserar på näsan ganska mycket. Att jag sätter mycket highlight på näsan och the bridge of the nose. Och som läppglans kommer jag att använda den här Buttergloss Bling. Och den här är jättenice. Jag älskar den här. Vad tycker ni? Jag tycker att det här blev ganska nära inspo-bilden den här gången. Men jag gillar jättemycket den här looken. Jag tycker att det liksom brings out my eyes. Och jag tycker att det här är jättelätt att göra. Och det här är typ en av mina favoritsminkningar. Men anyways, här var nu mitt smink för dagen. Tack så mycket för att du kollade och ha en jättebra dag. Mwah!